Kan du reagera på Maldini? Ja, men absolut så kan du göra det. Så Baby Maldini kom alltså ut häromdagen och som ni ser här så är han ju vänsterback. Men man kan spela honom som mittback. Så den här SPC:n är faktiskt riktigt, riktigt nice. Han kostar ungefär 300k. Det enda som är lite negativt är hans fysik. Han har alltså ungefär 66 i aggressivitet och det är inte jättenice som en mittback. Men runt 300k i alla fall för Maldini. Maldini är Maldini och det här är en nice SPC. Den här SPC:n får en tumme upp.